Två stycken. Nej, det är Kasper. Hej Kasper. Tjena, vad gör du? Jag sitter och spelar Uno här med Molly och Rasmus. Ja, det är synd alltså. Synd att jag inte kan vara med, för jag bor ju långt borta här alltså. Jag är helt ensam här. Nej, på din ö där. Ja. Nej, men jag har en idé. Hör ni kom? Det låter bra. Ja. Varför tog jag upp kort? Men jag vet inte. Nu är det min tur. Jag gav det +2. Här är det jag. Jag heter Rasmus Gustafsson. Jag kommer från Brännö och jag är 15 år. Jag heter Molly Påvar, så jag kommer från Vårdö. Jag är 13 år och fyller 14. Jag heter Maximilian Dreyer och jag är 15 år. Jag heter Kasper Dreyer och jag är 14 år. Och vi har växt upp på Kumlinge, men har sedan några år tillbaka bott i Mariehamn. Jag valde att vara med på det här projektet för jag tycker det är väldigt spännande med VR och så är det som en möjlighet att träffa många olika ungdomar som man annars inte träffar så ofta. Det känns ju lite som att du är i samma rum som någon, för att dels är det ju 3D, vilket ju bidrar mer än en traditionell datorskärm. Om någon kommer närmare dig i VR så hör du dens röst högre liksom. Man hör varifrån ljudet kommer. Ja, men det blir en helt annan grej när man är helt omsluten. Det är som att man är i en annan värld lite och träffar sina kompisar där på ett helt annat sätt än bara på en dator. Ja, det här är vårt sociala ställe som om man ska ha en ungdomsgård fast i VR. Så här träffas vi ju nu då en gång i veckan och då gör vi ju saker tillsammans. Men här träffas man först och bara snackar lite och ser att alla är här kanske. Och kanske en rundgång hur dagen har varit, så bara snacka lite. Hejsan allihopa, nu ska det spelas pingis. Idén är ju att ungdomar i skärgården framförallt ska få chans att träffas mer kontinuerligt än vad som är möjligt idag med transporter och sånt. Och då fick vi en idé från Irland där vi såg att man skulle kunna använda VR-headset och bygga upp en fritidsgård eller en ungdomsklubb där vi skulle kunna mötas, göra roliga saker, lära oss nya saker och snacka om viktiga frågor också. Nu är det ju bara ett litet projekt där vi ju är 8 ungdomar och 4 ledare som försöker lära oss att bygga upp en bra mötesplats. Men jag hoppas ju på att alla skärgårdsungdomar på högstadiet, åtminstone kanske också lite äldre, ska få chansen att få ett headset så att vi kan träffas kontinuerligt och erbjuda olika former av aktiviteter. Vi har ju sett stora möjligheter. Det kan ju vara spela Uno en kväll, men det kan vara musik, vad som helst, utifrån vad som kan vara intressant. Och det ger ju skärgårdsungdomar möjlighet att få aktiviteter kontinuerligt som ju aldrig har varit möjligt. Ja, när jag hörde om det här projektet så blev det var väldigt intressant liksom, för att man får liksom, att barn från skärgården får så här, träffa alltså, andra personer, för liksom, det kan vara ganska ensamt ute på en ö, you know. Alltså när jag står där och sätter på min VR-headset och är såhär, nu ska vi spela lite VR. Det är så här, alltså det känns sen så när man bara pratar med liksom så här med sina kompisar så är det så här, det känns som att man är på läger, men det känns som att man träffar dem på riktigt. Fast man vet ju inte på riktigt. Ja, men det känns som att man träffar dem på riktigt liksom. VR är bra på så sätt att jag inte behöver åka 2,5 timme färja bara för att träffa mina kompisar IRL, utan jag kan träffa dem i VR på bara några sekunder. Jag hade biologiprov igår. Alla har prov. Men nu istället Det var för att prata om sådana tråkiga saker som prov så kan vi gå och spela paintball istället.
Ja, det låter som en bra idé. Ja, Det låter som en helt otrolig vi kör. idé. Ja, det går. Game on! Nej! Vad var du? Men det är dina sketunge Rasmus. Det är ju kul att kunna träffa vänner som bor längre bort istället för att behöva kanske åka färja eller liksom planera något möte. Man kan bara liksom, båda kan vara hemma så kan man bara koppla upp sig och träffas virtuellt.